Lantmännen är sina medarbetare. För även om vi har rötterna i 1800-talet så bildades koncernen så sent som 2001. Och som ung koncern behöver vi medarbetare som är positiva till rörlighet, samarbete och att dela kompetens med varandra. Lantmännens framgång bygger ju väldigt mycket på att vi har motiverade medarbetare. Medarbetare som trivs och som känner sig delaktiga. Och vi vill ju erbjuda duktiga medarbetare intressanta jobb och utvecklingsmöjligheter. Och Lantmän är ju en stor intern arbetsmarknad med många intressanta verksamheter och företag i 19 länder. Lantmännen är en väldigt rolig arbetsgivare eftersom verksamheten är så bred. Så det finns otroligt mycket att prova på, att lära och att förändra inom organisationen. Eftersom verksamheten är så bred så finns det ju även möjlighet till att prova på nya jobb och flytta runt. Jag har ju själv bytt jobb 5 gånger. I started in Lantmännens International Trainee Program where you get to rotate within the company and get to meet a lot of people and which helps you in your future career because you get this broad network within the company. Inom Lantmännen så jobbar vi med ett omfattande ledarutvecklingsprogram för alla våra chefer och ledare. Vi jobbar med mentorer, vi använder oss av coaching och webbaserad utbildning. Jag är en viktig kugge i hjulet. Jag behöver se min del i hela Go och i hela Lantmännen. Varje medarbetare ska åtminstone en gång per år sitta ner med sin chef och sätta mål för året. Men också utvärdera hur gick förra året. Hur väl presterade jag? Att själv faktiskt ha personligt ansvar för resultatet. Tänk vilken kraft vi kan få då i hela organisationen.